Sången den går från högra sitt till våren stå. Där Malmö fick en bra start i den andra perioden, gjorde mål via Emil Sylvegård fram till 1-0. Hade bud sedan på 2-0 också. Niklas Hart hade ju ett jätteläge att göra mål, men Engstrand klarade. Istället i slutet av den andra perioden så är det nummer 9, Andrew Rose, som gör målet fram till 1-1. Viktigt mål för Mora med 40 sekunder kvar utav period nummer 2. Tredje perioden så, och en del chanser för Mora att göra mål, men Nilsson spelade bra här i slutperioden och tog allt i tredje perioden. Mora hade lägena, men det hade ju också Fredrik Storm bland annat. Han hade ju ett par jättefina lägen att avgöra matchen i slutet av den här tredje perioden. Men lyckades inte få hål på Engstrand i Mora-kassan. Den här chansen med bara 15 sekunder kvar på ordinarie speltid var ju nära att skjuta samtliga tre poäng till Malmö. Istället blev det förlängning. Så var det den här möjligheten för Kärnen, och sen kom den här fina uppåkningen utav Mattias Bromé, och så till slut så kan Bailey få dit pucken bakom en väldigt bra Nilstorp i den här matchen, och 2 poäng för Mora, 1 poäng för Malmö blev det. Peter, ja, det hade ju kunnat gått hur som helst. Ni hade ju era chanser att avgöra matchen i slutet. Storm hade ju ett par kanonlägen. Hur vill du sammanfatta matchen? Ja, ungefär som du säger, det hade kunnat gått åt båda hållen där. Men det är klart att farligt friläge när det är 12 sekunder kvar, så vill du hemskt gärna sätta den och få med sig alla poängerna.